Granbarkborren är en skadeinsekt som har förmågan att döda stora områden av gran på väldigt kort tid. I många länder är denna insekt ett så pass stort problem att den klassas som en gigantisk utmaning. Ett träd som blir skadat och attackerat av en granbarkborre förlorar ett stort ekonomiskt värde för skogsägaren, och träden hjälper oss att plocka upp koldioxid från atmosfären. Därför är varenda träd värt att rädda. Vi har skapat Haller, en digital skogsvakt som möjliggör att skogsägaren nu kan övervaka svärmningarna och koncentrationen av granbarkborrar från distans, och detta i realtid. Genom att möjliggöra den här typen av övervakning så kan företag och skogsaktörer planera personal och resurser till de områdena som behöver hjälpen mest. Om rätt resurser sätts in i rätt tid så kan vi stoppa spridningen av granbarkborrar på ett mer effektivt sätt. Då får vi ut ett högre värde från vår skog, men har även en större chans att klara klimatkrisen.